två linjerna L1 och L2 skär varandra i en punkt P. I vilken kvadrant ligger skärningspunkten P? Det finns två sätt ni kan göra här. Antingen ni skriver, ritar grafen eller löser ni algebraisk. Jag ska visa både och. Okay? Vi börjar med A. Så har vi negativ 3. Börjar vi med negativ 3. Här är det punkten. Kanske det är svårt för er att se. Och sen har vi negativ 3x. Alltså vi har negativ 3, inte negativ 3x. Vi ska gå ner 3 steg. Ett steg fram till höger och sen 3 steg. Så 1, 2, 3. Okej. Så min nu. Min linje nu ser ut så här. Jag ska lätta den. Och sen gör jag så att den. Så, vi är bara intresserade på vilken kvadrant är det. Och det nästa. Vi har negativ 2,5. Den punkten. Och sen vi har en halv. Positiv alltså. Så vi har en halv. Två steg. Sen två steg. Så ser du att de träffar väldigt, väldigt i den här kvadranten. Och vi kan räkna att det här är första, andra. Och sen är det tredje. Så om jag skulle göra en. Så träffas de någonstans här. Utanför i axeln i alla fall. Okej. Hur vet man det? Att det är det. Så vad vi kan göra är vi gör en ekvation. Så har vi negativ 3x. Så 3 med 3 är lika med x genom 2. Så 3 med 5 genom 2. Så om vi subtraherar både led med 0,5x, subtraherar 0,5x, det är också en halv, 0,5x. Och sen adderar vi både led med 3, så får vi, den här blir 0, och de här är också 0. Så negativ 3,5x är lika med, vi har negativ 2,5 är därmed 3, så det är ju 0,5. Så att vi har, om vi dividerar båda led med negativ 3,5, negativ 3,5, så får vi x är lika med. Om vi dubblerar den här, så det blir lättare för oss att se, är det en hundradel negativ. Så x är en hundradel negativ. Alltså antingen kvadrant 2 eller kvadrant 3 egentligen. Så vi har sett redan att det är kvadrant 3. Så det måste vara i också är negativ. Så vi har, vi kan använda L1 nu då. I är lika med negativ 3 multiplicera med negativ en hundradel. Så 3 med 3. Så har vi i är lika med positiv 3 hundradelar, så 3 med 3. Så vi behöver inte räkna det egentligen, vad är det för totalt. Men om ni vill så det förlänger vi den här med 7. Så har vi 21 subtraherar med 3. Så har vi 18, negativ 18 hundradelar. Så får vi negativ i och negativ x. Det är tredje. Kvadranten. Okej. Vi gör likadant med B menade jag. Så har vi negativ 1. Då prickar jag där. Och sen 2. Där är det. Så ser ni att det skulle se ut så här. Linjen skulle se ut så här. Okej. Okay.
och ett då först här. Sen vi har en halv. En halv, en halv, en halv. Så ser du att de träffas någonstans där. Så det måste vara första kvadranten. Aha, jag har inte svarat här. Svar. Tredje. Kvadranten. Och här är det första kvadranten. Så, första kvadrant är ju x och y är positiv. Så ska vi titta om det är sant så har vi 2x med 1 är lika med 1 och därmed x genom 2. Om vi sätter i båda lägger 0,5x, det är också en halv. Och sen adderar vi båda led med 1. Så att den här blir 0. 1 blir 0. Så har vi 1,5. X är lika med 2. Så har vi dividerat med 1,5. 1,5. Så får vi att x är lika med. Om vi dubblerar den så det blir lättare att se. Så har vi 4 tredjedelar. Alltså positivt. Om vi kan få också att det är 1 plus... nej. 2 multiplicerar med 4 tredjedelar så tar jag med 1 som är positiv så har vi 8 tredjedelar minus 1 det är ju större än 0 alltså det blir positivt så ser vi att det är x och y är positiva det måste vara det första kvadrant.